skjuter på något. Duktig är så kan det inte oss. Sådär. Det är den hästen som, skulle gå bredvid. Vem har du hunnit till arrangera? Vi kommer vi över två va? Ja, jag har nog inte ens en halv tre. Jag ska hämta Ylva 10:02 i Helsingborg. Men det är bra Lisa, det är så jättefint. Packa på henne, låt oss stanna innan du vill. Tack. Det är jättetrevligt du. Styr upp henne hit igen. Kan du göra halv fram till pappa? Och så kan du, när du har gjort halv, så vet du vad det är. Ja. Gör du halv. Och så ryggar du det fast det. Ja, det är bak för sänkarna. Det är inte förrän han har börjat. Och sen får han inte rulla igen ett rad. Det är lättare att bli happy. You have a nice slider. Se om du kan klappa henne på halsen på samma gång, det tycker du nog. Bra. Tja. Klockan är 5:05. Nu ska jag snart bli visning. Och det finns i flyglarna här. En massa fina mattor där. Den ställning utav estniska konstnärer. Dina kompisar, en hund och en liten kisse. En liten katt som de hittar på vägen. Mm. En fin då? Ja. Här är konstverk Bengt Edle, tror jag han heter. Hugo, du gör det så det. Han dör jag på det. Det har inte varit på flinken. Här kommer Lisa, Sven Nilssons dotter. Jag ska närma på lite att man bara funderar över. Han var så jävla, jävla kaxig i början sen när jag sa att han är nu. David? Hon är lite ful. Hon kommer ur en hund. Ja, vi ska fortsätta. Här är grannar. Klockan är 9:30 och Lisa och jag ska strax åka tillbaka till Stockholm. I det här gamla korsvirkeshuset bodde vi på den här delen på vänster sida. Nej. Där kan man ju stanna. Man kan ju stanna där. Jag kan inte släppa något där. Hej! Wow! Det var lite annorlunda förra gången. Hej Lisa. Ska jag köra en gång till? Ja, en gång till. Sådär. Ja.